Hej på er och välkomna till min lilla hörna. Long time no see. Det var ett tag sedan jag spelade in några videos. Har du just köpt en airbrush eller är du på väg att göra det? Det finns jättemånga som jag träffar som är lite nervösa över det här och tycker att det verkar jättekomplicerat, och man tittar på YouTube om och om igen och det dräller av tips, det dräller av nybörjarguider, det dräller av annat också, och det dräller framförallt av experter som bara vill visa hur duktiga de är och hur många olika saker de kan. Och det här blir övermäktigt för de flesta till slut. Så det jag vill göra med den här videon, det är att försöka avmystifiera det hela lite grann. Så svårt är det inte. Det är ingen särskilt tekniskt komplicerad konstruktion, utan det är bara ett verktyg ungefär som en pensel, och den är inte så rackarns svår att hantera heller när man väl bara har kommit underfund med det. Sen det konstnärliga hantverket, det är en annan femma. Men det är ju lika svårt med en pensel, eller hur? Det finns inga genvägar där, det är bara öva. Men airbrushen i sig själv är inte konstig alls, och det är det jag vill försöka förmedla. Så idag tänkte jag göra en kortis för dig som är absolut nybörjare, eller som är precis på väg att köpa en airbrush. Och det är inga tips som kommer att revolutionera, utan det är enkla små tips som kommer att förhindra problem. Som gör att du eventuellt tröttnar eller går på pumpen eller får en massa onödiga saker som gör att du tröttnar lite för fort. Och sen kommer jag också som bonus att ge dig ett tips som är det viktigaste du någonsin har lärt dig om en double action airbrush. Som jag vill att du övar in och lär dig från början. Och det här är ingenting som har med problem att göra, utan det är ett tips för det konstnärliga hantverkets skull. Vill du bli riktigt duktig så måste du göra på ett visst sätt, och det ska jag visa dig. Förutsättningarna idag är att vi jobbar med hobbyfärger, alltså modellmålning, double action airbrush, vanliga färger som du hittar i din hobbybutik, akrylbaserade, Amomig, Vallejo, Tamiya etc. Ni kan säkert de här märkena, så att det är dagens förutsättningar. Så vi kör igång! Det första tipset för att undvika problem handlar om förtunning. Tillverkarna kan sina färger bäst. Det finns inte en chans i världen att du vet bättre än tillverkarna vad som är en bra förtunning till just deras färg. Så rekommendationen är: använd deras rekommendation. Läs på flaskan vad det står, vad är det de tycker att du ska förtunna med, och så använder du exakt det. Ingenting annat. Det här är ju som så att det här är för att undvika problem för dig som nybörjare. Det finns massor av olika recept på nätet på hur man gör förtunning av olika slag och med olika egenskaper och så vidare. Men det handlar ju då om att du vet hur de här kemikalierna påverkar din färg, och det är någonting som bara erfarenhet kan ge. Jag kan ta isopropanol som ett exempel som många har i recept för förtunning. Det är ett bra exempel på en kemikalie som ofta förekommer, och den påverkar färgen ganska ordentligt. Och det är väl inget problem bara man vet hur. Och för en nybörjare så kan jag ju säga att isopropanol är inte till din fördel. Därför att alkohol har egenskapen att det torkar mycket fortare än vatten. Och då torkar det ju förstås på modellen mycket fortare. Det kan man ju tycka är bra. Men det som är mindre bra då, om man är nybörjare, det är att det också torkar fortare i airbrushen. Och då också på nålen, som gör att man får färgansamling där och så kallad tip drying. Så kort och gott, undvik hemmablandade recept. Det gäller även om du mot allt bättre vetande sätter igång och använder Humbrol eller oljebaserade färger. Även där, tillverkarens rekommendation, inga andra dumheter. När du blir avancerad så kan du börja labba med det här. Det här kan tyckas som ett väldigt enkelt tips, men det är ett misstag förvånansvärt många gör när man blandar färg. Precis. Tricket är helt enkelt: börja med förtunningen. Hur mycket man ska dosera och hur mycket man ska blanda i airbrushen, ja, det är
det är ett kapitel för sig. Men det man kan säga är i alla fall så här. Börja med förtunningen. Annars har man bombsäkert sett till att man får ett stopp i airbrushen. Tip drying har jag nämnt. Jag vet inte om det syns, men nu har jag en hel del färguppbyggnad på nålen och det stör ju målningen. Det här händer hela tiden när man kör med airbrush. Jag kör ju som ni ser också med det här nålskyddet borttaget. Och det där är förklaringen till varför de flesta gör just det. Då får man ju naturligtvis vara rädd om nålen också. Det är en historia för sig själv. Men den måste man vara rädd om man gör så här att man tar bort den. Men för att ta bort den här. När det händer. Jag har helt enkelt en kopp ljummet vatten stående bredvid mig. Och med en pensel och en tops i så kan jag helt enkelt försiktigt så här ta bort den här färguppbyggnaden från nålen. Och sen så är det bara att måla vidare. Och ha den här burken redo med en pensel och en tops. Och så vill jag ju tipsa naturligtvis om en sak som också kan tyckas ganska självklar. Men det finns en del eller två delar i airbrushen som är väldigt kritiska. Det är nålen och munstycket. Det jag säger då är, var rädd om nålen. För att det kommer att avgöra om den här airbrushen funkar och presterar som den ska. Så att det här var ingen rengöringsvideo, men när ni tar isär airbrushen så var väldigt försiktiga. Det är också jättebra om ni har en airbrush som den här där man kan få ut nålen framåt istället för att hålla på att dra färg genom sprutan. Men det är ett sekundärt tips. Det har mer med airbrushens konstruktion att göra. När ni gör ren den här så återigen ljummet vatten bara och lite så här. Och det går jättebra. Torka av nålen. Och då gör ni det alltid framåt så här. Dels slipper ni sticka er på den och råka ut för några obehagliga olyckor. Och dels så riskerar ni inte att förstöra den. Det här är direkt också avhängigt av airbrushens kvalitet och pris. En bättre airbrush har hårdare nålar med bättre härdning, mindre känslig för att böja den här lilla spetsen och så vidare. De är lite tåligare. Och sen som sagt var, om ni tar bort skyddet fram till här för att lättare komma åt nålspetsen så tappa inte airbrushen. Ett bra tips att ha ett sånt här ställ som man ställer airbrushen i. Det kan vara en sån här, men nu har jag ett ställ här bredvid som jag ställer upp min airbrush i så slipper jag det här. Var rädd om nålen, böj den inte. Betrakta det här som om den vore guld. Va? Då kommer det inte bli några problem. Rengöringen, det är en sån där sak som många tycker känns väldigt besvärlig. Men alltså, det är inte så rackarns noga skulle jag säga med det här som man kanske skulle kunna tro. I alla fall inte om man har använt akrylfärg. Det jag vill säga om det här är återigen det här med kemikalierna. Vad använder man för kemikalier till det här? Många kör isopropanol och allt möjligt. Men jag vill hävda att det är inte bra med lösningsmedel av olika slag. Och i synnerhet inte om du har billig airbrush. Därför att det kan torka ut packningar och göra att de sväller och såna här saker. Så skit i isopropanol, lacknafta, teröd och alla de här äckliga sakerna. Det är overkill. Faktum är att det räcker med vanligt vatten. I de flesta fall. Köra några gånger här så är den här i princip ren. Det behövs inte mer. Skulle det vara så här att det är lite envist. Så då är min rekommendation att man använder en airbrush cleaner. Så. Jag ska ta och göra en video lite senare om rengöring i detalj. Men mitt budskap som nybörjartips var egentligen detta. Håll inte på med en massa farliga kemikalier och som riskerar också att förstöra en billig airbrush. Airbrush cleaner, men allra helst bara ljummet vatten. Rengöringsverktyg finns det en hel del av. Ni har väl sett säkert de här special för airbrush rengöring. Det är ganska små hårda borstar i en rad storlekar och jag brukar vara ganska försiktig med de här. Det är ganska bra om man vill ta bort någonting som sitter hårt. Men jag tycker inte det här är det bästa verktyget.
Sen har jag ett annat här som är ännu värre. Det är metalltrådar då som man ska då kunna rengöra i med. Det är inga borstar utan det är alltså skruvade metalltrådar. Och det här är ett fullständigt meningslöst verktyg. För det första så är det bara de allra minsta som överhuvudtaget går att använda. Sen är jag lite orolig faktiskt för att skada dem. Skada airbrushen med de här. Så att det här är närmast papperskorgen på det här verktyget. Vad jag tycker är de allra bästa rensverktygen, det här är faktiskt lite komiskt. De finns på apoteket. Det är såna här dentalborstar. De är superbra att liksom komma in med. De skadar inte airbrushen, du kan komma åt överallt och även med de små så kan du liksom in i den här munstyckeshylsan och göra ren. Det är fenomenalt verktyg faktiskt. Gå på apoteket istället för att köpa de här dyra. Det finns ju också då, om man nu får ett stopp i munstycket. Så ja, jag sa just man ska vara väldigt rädd om nålen. Man kan peta ur det väldigt försiktigt med nålen. Men annars finns det verktyg för det här också. Du kan använda en vanlig synål och peta ur stoppet med. Eller också så finns det ett verktyg som ser ut så här. Men det använder jag lite med försiktighet för jag är lite rädd att man kan nöta ur munstycket med det så att säga. Så man stoppar i det så här och så tar man bort klägget. Och så är det klart. Så det är väl några såna här tips på bra verktyg som man kan behöva ha i början för att göra rent med. Men det är ärligt talat inte svårare än så här. Hur man exakt gör ren, det ska jag återkomma till, men inte i den här videon. Vad som också är väldigt bra, det är ni såg jag använder den här, det är den här koppen. Man ställer airbrushen här, man sprutar ut lösningsmedel och grejer i den här. Den har också ett filter. Det är ett ursäkta, tillbehör som jag tycker absolut att ni behöver skaffa. Man fyller den med lämpligt rengöringslösningsmedel då, airbrush cleaner eller vatten eller vad man nu vill ha med den här, fyller man ner till nivå så att det inte fastnar färg i den och sen så sprayar man igenom här bara, ett filter. Och så kan man ha den som airbrush-ställ också. Om man bara har en enda airbrush så kan ju det här funka faktiskt. Som det. Så kommer vi som utlovat till det allra viktigaste tipset om du vill måla bra med en airbrush. Och det är att jämföra det här med en sprayburk. Så ska jag förklara hur jag menar. Vi vet alla hur en sprayburk beter sig. Den har ett av eller på. Både luft och färg kommer ut samtidigt när du trycker. Så. Det här är väl gott och väl. Man börjar utanför pappret och man sprayar sig inåt. Men det oönskade beteendet en sprayburk har, det är när man slår av och på. Så ser ni ganska tydligt vad det är som händer. Det blir en massa oönskade prickar. Vad som också händer med sprayburken, det är att munstycket sätter igen av de här dropparna. En airbrush, det här är alltså att jämföra med en single action airbrush. Men nu är det inte det vi har, utan vi har en double action airbrush och det ska vi lära oss att använda. Tricket är ju helt enkelt att när man trycker ner knappen på en double action airbrush så kommer luften. Det kommer ingen färg. Utan man gör så här att man slår på luften. Sen målar man. Drar man på färgen sakta hur mycket man nu vill ha. Va? Sen målar man. Sen slår man av färgen. Och sen slår man av luften. Inga stänk. Ingenting. Och definitivt så undviker vi att få stopp på nålen. Men det här möjliggör ju att du kan ju förstås om du lackar en yta göra precis som med sprayburken. Att du slår på utanför och kör över pappret, stänger av efter. Men om du ska måla på en yta, till exempel vara lite konstnärlig, göra någonting va. Så kan du ju göra det så här. Nu var ju inte det där särskilt konstnärligt, men det här är för att illustrera principen. Och sen doserar man ju också färg efter behov. Vill vi ha lite så gör jag det.
Och vill jag helt plötsligt dra på mycket och för mycket så kan jag göra det. Och så stänger jag av luften, så stänger jag av färgen i lugn och ro så här. Och så luften sist. Inga stänk. Eller inte en massa droppar på nålen. Öva in det här och se till att ni har det här handlaget inbyggt i er. Alltså, på med luft. På med färg. Av med färg. Och av med luft. Det här är ingen sprayburk, för då kan man lika gärna köpa en single action airbrush som fungerar precis som en sprayburk. Så där va. Ja, jag kunde ju faktiskt ha ansträngt mig att måla något fint. Nu gjorde jag inte det. Men jag hoppas att ni är med på principen. Öva in det här och ni kommer att få bra mycket bättre resultat och bra mycket mindre problem med färguppbyggnad på airbrush-nålen. Ja, det var väl det hela för idag. Ge mig gärna en tumme upp här nedanför om ni gillar videon. Prenumerera gärna på kanalen för det uppmuntrar mig att göra mer material. Och glöm inte att ha roligt i hobbyn. Och kör försiktigt så ses vi snart igen. Hej då!